Yes. Smäcka igen dörren. Så då har vi salen för oss själv. Dagens tema är då transport. Två kapitel. De är förhållandevis enkla tror jag att komma sig igenom. Jag brukar minst tid på kapitel 6. För det är egentligen lite repriser av det det kanske kan från för. Det ska man finna ut av. Men det är alltså då lite om vad är transporttypen. Vad som har skett i transportsektorn med det och privatisering. Att framdeles vill offentlig sektor ha en roll att spela. Själva med deregulering och privatisering så har ju han då reducerat offentlig sektor. Och offentlig sektor sitt ansvar i deregulerat och privatiserat system är ofta att sikra sig en trygg transport. Jag ska snacka lite om intermodale transportlösningar som är förskälligt från multimodale, men där ska det förhoppningsvis veta när jag är färdig med föreläsningen nu. Och så kapitel 16 som är först och främst där som går på prising av transporttjänster. Och vad är det som gör att privata spelar en viktigare och viktigare roll i transportsektorn? Och så man måste säga lite om exekution. För då har jag och Trym haft en lite lång och grej avklaring i telefon. Och det blir jobbat med ett upplägg som blir en gång i mars, sannsynligtvis. Då är vi igång. Som vi sa sist, och jag lika stort sett uppsummerar lite för sist, så är då denna lärbok här byggt upp en modell som går där pröva att knyta en värdekedja samman med sex komponenter. Och poängen är då att värdekedjan blir luckad när kunden avslutar sale eller luckar sale som kan säga. Det betyder att när kunden har köpt en vara så har den bara fått en, eller produkter om väl, har fått en värde. Och den värdien är avhängig av två huvudkomponenter, sånt som jag läser går det. Och det är att kunden får sin service med att vara är tillgänglig. Och då tränger du lager. Du tränger inte alltid lager för att du har transport som den andra bror i modellen. Där du kan levera kunden produkter utom att vara inom lager. Och det är då det han förklarar i den trade-off-modellen som finns i kapitel 2. Alltså kombination av orderplacering, lagerstyrning och transport. Och det betyder att transport utföljer lager. Och då ska vi bruka lite tid på det när vi snackar om transport är nämligen att med global logistik så betyder att transportkedjan blir längre. Det betyder att det går längre tid för produkter är lagad, inte nödvändigtvis färdig för att ha postponement, men till det tillgängliga för kunden. Och det betyder att du tränger sannsynligtvis mindre lager med den utvidade transporttiden du får. Så därför så fungerar transport som ett lager, ett undervägslager från producenten till den som säljer produkter på vägna av producenten hvis han inte gör det själv, eller till utsaldstaden hvis han gör det själv, kallar Apple eller Applehuset hvis du är i Bærum. Och sån är då transporten en viktig del.
Och det gäller då att istället för att de köper tulipaner från Amsterdam, som det heter i gamla dagar, så köper de tulipaner från Kenya. Och istället för att sälja exklusiv rödvin i Europa, så flyger vinproducenterna till Japan i två stora transportflyg och når sina kunder lika raskt som om de skulle ha varit i Tyskland, i nabolandet, och kort och gott på den måten finna nya marknader där kunden betalar gott för produkter, och på den måten får du ut en större värde. Så transporten gör med ny teknologi, raskare framföring och så vidare, att värdien av produkter blir större. Så du kan säga styrka värdekedjan. Och det betyder att margin i ytterpunkter går upp. Då ser vi att för att reducera transportkostnaderna, och det är det andra elementet, så kan du bruka postponement. Och jag syns IKEA är den enklaste, för då flatpackar du. Och då ser du att du har brukt för mindre transport, men du har brukt för mindre lager. Alltså själva störrelsen av produkter som ändå inte är färdig när det ligger packat är mycket mindre, och tränger den mindre lagerplats. Och det betyder att du får då den bryg mellan kundeservice, lager och transport, så gör att du med postponement kan till och med reducera behovet för lager, för att varen som kommer in är mindre omfångsrika eller väger detsamma men har mindre volym. Och det betyder att de som förhandlar produkter eller agenten som säljer för dig och producent har felles intresse av att kundeservicen blir säkra. Produkter blir säljt till att skapa en så stor värde eller en större värde för oss. Standarden som de önskar att tillby kunden gör att aktören kan inte gambla på produkter kunden får, så att värdien av produkter blir högst eller störst möjligt. Men det betyder alltså att transport är en fysisk förflyttning i motsättning till kommunikation, sånt som detta här är. Att jag står här i Molde och så kan en annan student följa detta kurset på en helt annan plats utan att det är fysisk kontakt, i den förstånd att jag sitter och kan höra på föreläsningen. Och den forskjellen är viktig att ha för sig när det gäller ett virtuellt marked. Det betyder alltså att kunden kan köpa produkter via nät. Du är inte fysisk till stads på salgsplatsen, men producenten kan sälja. Så den viktigaste forskjellen mellan kommunikation och transport är alltså att transport är fysisk. Och i och med att produkten må förflyttas från producent till kunde, så tar det en viss tid och det ska kryssa en viss avstånd. Och den tiden gör att produkten egentligen är lagrad undervägs på väg till kunden. Och därför är det viktigt då att värdien och kvaliteten och det kunden förväntar att få blir tagit vare på under transport. Och med det blomsterdömet så är det rätt och lätt att du har köleteknologi när det gäller vin, att det går raskt nog och du har stort nog volym när du säljer. Och när kunden sätter och väntar närmast på produkter, så tränger du fysiskt mindre lager lokalt. Och det är en viktig komponent. Hvis man får optimal lagerstyrning kan i teorin lagret vara nästan noll. Det är idén med just in time. Det betyder att kunden kommer för att handla och bestämmer sig för att köpa akkurat i där varan blir placerat ut, och kunden kan bara ta med sig ut av butiken. Du tränger inte ha inom lager i helt taget. Och därför så blir postponement ett slags, en slags utvia element eller del av värdekedjan. Det betyder att kunden får ett färdigt produkt som för exempel du tränger returlogistik på, att han inte är helt nödvändigt, så kan komma tillbaka och göra det färdig på en bättre måte om nödvändig. Men det viktigaste är alltså att produkten är inte färdig för kunden ha det, eller ha i alla fall hand om det.
Och det betyder att man får laga till det byggverket som är den bro ifrån lager till kundeservice och från transport till kundeservice. Och då ser man att transport och lager fungerar som två olika typer att lagra produkter på, men det gör att kunden får en service som är bättre för transporten och lagret utfyller varandra. Det var nog lite rart. Ja. Så produktion blir inte fullfört för kunden har övertäckt och gjort produkter färdig om nödvändigt. IKEA-lösningen. Den lösningen är ju att kunden får gjort färdig på salgsdagen. IKEA-lösningen är att han täcker med sig hem och gör det färdig. Och det visar sig då är att när kunden har varit med och gjort produkten färdig, så betyder det rätt och lätt att han har varit med och utformat det som blir slutprodukten och ser ut att vara mer förnöjd då. Och därmed så kan säga han uppfattar servicen eller värdien som högre. Servicen är bättre, värdien är högre. Och då är han lagat i sån trade-off-system. Så gör han att produkter som kommer till kunden är uppfattat som att vara kvalitativt bättre för att du har klart att styrka värdien av produkter vid att utnyttja möjligheten till transport. Och då huxar det kanske, i alla fall ska det bli mint om det här, att ingen av de olika komponenterna, orderplacering, lager, hold och transport, är minimaliserade kostnader för. Tvärtom så kan det vara sånt att du tar på dig större kostnader för att sikra den bästa lösningen av de tre kombinationerna. Så det är alltså den kombinerade lösningen som kostar minst. Och där finns billigare lösning för transport, men du önskar rätt och lätt inte, för det är en dålig lösning. Det finns billigare lagerkostnader, men du önskar det inte, för att du må för exempel beställa oftare. Och dessa tre komponenterna ska kombineras till en optimal lösning. Och det så betyder det att när du ska sälja exklusiv vin, laga i Europa, för kunderna i Japan, så har du bara inte att göra. Det är väl en dyr transport. När du ska sälja blomstrar som är dyrka i Kenya till kunder som är i Europa, som önskar sig blomstrar som lever efter du har köpt, så må du ha en transportlösning som tänker vara på det. Och du kan inte välja den billigaste, men grunden till att den är billig i den förstand är ju då att du utnyttjar flygtransporten som har persontransport för exempel till Kenya, men som kan då flytta ut en del sätt och ta med sig blomster tillbaka i Europa. Eller ändå enklare, att du flyger passageraren till Kenya, för det är alltid vet, ska du på sån safari i Maasai-området i någon plats i Kenya, och så tar du ut allt av sete och så flyger du gods att ända. Så en kombiruta som vi lika kallar. Poängen då i kapitel 4 är att moderna teknologi har gjort lagerhåll enklare och billigare. Ändringen i transportsektorn och i transportbranschen gör att en ny transportteknologi utföljer lagerhållet. Och det betyder alltså att det är teknologin som driver utvecklingen fram. Blir raskare transport, sannsynligtvis mer effektiv transport. Produkterna fraktas längre och de tåler längre transporttid. Och det är huvudpoängen i dagens föreläsning som är kapitel 5 och 6 i Gårda. Och det hade ju med avtal om att man skulle ta någon föreläsning med dubbelt sätt. Men det då med fortsätt är att från sist, när man snackade om lager, har vi nu gått över till att snacka om den tredje boxen i den sexkanta modellen till Gårda, som är logistiksystemet, och det är då transportsektorn. Så det vi ser nu är alltså den brygge som går mot kundeservice som är knyttet upp mot transportelementet. Och då ser man att transport
er knyttet tett opp mot kundeservice. Det tror jeg er bevisst gjort. For det får da jeg altså at både lager og lageroppbygging i warehousing, som du kaller det, at du putter transporten mellom, så gjør at de to komponentene kan styrkes med transport, og kanskje gjøres enklere, gjøres bedre, gjøres mer effektiv, og i alle fall i enkelt tilfell gjøre billigere, i og med at du trenger mindre lagerhold, du trenger mindre lager, og det med sånn. Og det er noe sånt som jeg har sagt hele veien. Modellene er da delt opp i 6 ulike komponenter, og så går den i kapittel etter kapittel. Det ser oss da kapittel 6, men det kan jo være begge kapittel, så kan det stå 5 og 6. Men det som betyr noe for transport, det er 3 ting utenom kostnader. For det vi sa sist var jo at kostnader er med som en delkomponent på alle av de størrelsene han diskuterer. Det ene er hvor fort transporten går, det andre er hvor sikker kan du stole på transporten, og det tredje er hvor fleksibel er transporten. Og det med fleksibilitet er nok styrka gjennom det som er kallet deregulering og privatisering, som gjør at du får flere opplegg å velge i, du får flere konkurrenter som er villige til å stå for transporten din, og derfor så tror jeg at hovedpoenget i kapittel 5 er dette her med hva har skjedd når det gjelder regulering av transport. Men da er det altså en liten kan si, konflikt mellom et deregulert system og et trygt eller sikkert system. Og nå tenker jeg ikke nødvendigvis på disse her, jeg tror de var østeuropæere, som skulle kjøre fra Sunnmøre og hjem igjen, brukte GPS-en, og kjørde ifra Sjøholt mot Åndalsnes. Og der er en sommervei som er åpen når det er sommer, eller ikke snø, som er nok i avstand kortere. Men det som utenlandske sjåfører før og senere realiserer, eller i alle fall forstår, er jo da at det er ikke nødvendigvis raskest å kjøre korteste veien på Vestlandet. Tvertom. Så det som skjedde da var at de kjørte opp ifra, jeg tror det er Dyrkorn, i alle fall på sørsiden av Ørskogfjellet, og kom så langt opp som det går an å komme, nemlig der de kjørte fast i snøen. Og det som skjedde da var at de måtte hentes ned at, fra fjellet ved hjelp av en eller annen lokal redningsperson som fikk bilen på vegen igjen og ned igjen. Så deregulert transportnett kan ha en del sider ved seg som gjør at det ikke nødvendigvis er en fordel, for du får ikke et trygge transportsystemet du skal ha. Men det er ingen tvil om at et deregulert transportsystem er mer fleksibelt. Et privatisert opplegg vil sannsynligvis være mer fleksibelt. Så det er 2 ulike utviklingsforløp på de 2 elementene. Men det er altså de 4 størrelsene som teller noe. Hvor fort kan transporten? Kan du stole på den? Er det sånn at jeg får løsninger som passer meg? Altså, er de fleksible nok? Og så er det selvsagt hva koster det. Og da kan vi konkludere kapittel 4 med, før vi begynner med kapittel 5, med å si følgende. Dell er et sentralt eksempel på postponement eller utsett fullføring av produksjon. Sist brukte jeg matvarebransjen, men jeg synes IKEA er et tilsvarende eksempel som gjør at du kan få til postponement, ikke nødvendigvis med å vente med å sammensette produkter som du gjør for kunden i del tilfelle, men å utsette hele sammensettingsprosessen til det ferdige produktet til kunden som tar det hjem og får ansvaret. Spare penger, spare lager, spare tid, for det å sette sammen et IKEA-møbel tar tid, men kunden tar da på seg den tidskostnaden. Og det betyr at vi kan bruke transport og gjennomgangen av temaet om transport til å få fram følgende
fördelar som ligger i postponen. Det betyder alltså att det puttar ett halvfärdig eller i alla fall inte färdig produkt in i en kasse eller i alla fall packa. Den packa blir mycket mindre och du kan frakta mer av det hvis du vill. Och det betyder att IKEA vill du nog näppe finna på Sjöholt. Hvis de etablerar sig någon plats så vill de inte etablera sig varken i Volda eller Kristiansund eller Sundal. Av den enkla grunden att det är flest kunder som de når vid Hain Utstadstad i Møre og Romsdal i Ålesundområdet. Av den enkla grunden, det är flera folk som bor i eller när Ålesund. Så många flera att det är sannsynligt oaktuellt att ha någon annan utsalgsplats. Så det du får då är ett IKEA-utsalg i Trondheim och den nästa på vägen server blir det Ålesund. Konner Ålesund, där får IKEA själv bestämma, men det är ingen tvil om att transport för kunden in mot den stan de köper av talar för att du har en utsalgsdag mellan Trondheim och Bergen. För du fanger upp många av kunder i Ålesundsområdet till att försvara en investering i en utsalgsdag i Ålesundsområdet. Och som sagt, ju mindre volym det är i de produkter du säljer, ju mer får du in på lager eller ju mindre lager tränger du. Men låt oss då börja med, vad är transport? Jo, Michel Valmis mellan fem typer. Den ena är, du kan säga, landtransporten delar med i två. Järnbane som går på skinne i lucka system och vägtransport som är öppet system och är nog mer omfattande nästan i alla land du kan köpa. Vi ska komma lite att ända till Kina om en liten stund. Så har du sjötransporten och sjötransport är egentligen vattentransport, är väl lättast att säga. Det betyder att sjö är både utom kysten eller utomskärs eller det heter offshore på norsk norra, men det kan då vara inlandstransport på vatten. Så det är sjö lite sån dubios, men kommer ta det fort då. Du har inlands och utlands sjötransport. Inlands vill stort sett vara på Västlandet sjö, ja, Nordsjön, nord på Västlandet och hav, norska havet, men det kan också vara, men de flesta av dem har näppe prövt det. Men det finns en sjötransport eller en vanntransport då, i Norge mellan Minnesund och Lillehammer, en plats på Östlandet, av personer, lite gott så vill jag tro, som heter den kvite svane på Mjösa eller Skiblander. Det är långt fler kanaler och älvar som blir brukt till transport på, av gods i Europa längre sör än hos oss. För det övriga som var i Storbritannien så ser du att det finns en god del med kanalmöjligheter till att segla mellan områden i England, men sammanlagt med Nederland, Tyskland och Frankrike så är bruken av kanalen mycket mer omfattande. I Nederland är det först och främst elva, det finns lite kanaler tror jag. I Tyskland så är det kanalen mellan Östersjön och Nordsjön för att knyta samman havnen på östsidan av Danmark för att säga det sånt, och på västsidan av Danmark. Så där är kanalen. Men först och främst är det stora älvar. Och hvis du vill så kan du alltså köpa dig in ett förhållsvis stort volym med sand som du får frakta till Rotterdam och så seglar någon på en ett båt eller ett älvefartøy för exempel helt upp till Schweiz som du vill. Så det är möjligheten. Men sjötransport är först och främst på sjö och havet och på Västlandet i fjora mer eller mindre kort och lange. Vad det som gör transportformen olika är först och främst hur fort det går. Och då sa jag att du kan ha exempel på att det går för fort
Då ligger det ute på sannsynligvis nett en eller annen plass. Det var NRK som hadde et eksempel ifra utenfor Eiksundtunnelen, der farten er for stor, men der skal vi la det ligge her. Men fart er den ene. Og det er en sammenheng mellom fart og kostnader. Og det er en sammenheng mellom fart og hva pakking du må ha, for du må unngå at det du frakter blir skadd. Men samtidig så er det sånn at transportformen i tillegg til å skiljes på fart og kostnader, så er det fleksibiliteten. For de fleste av de oppdrag du skal ha når det gjelder transport, skal gå fra A til B. Og det er ikke sikkert at du kan bruke samme transportmiddel fra A til B. Og det enkleste er vel å tenke seg at du skal ha en PC som du har kjøpt i... du har kjøpt den i Ålesund, og så skal du ha levert i Ulsteinvik. Da må du kombinere, i alle fall før de har fått bru, må du kombinere. Du trenger ikke bruke Ullensvang, jeg skjønte at det er et problem, men for de som ikke vet hva Ullensvang er, så er det altså ferja på Sunnmøre som sliter med å komme fram fort nok. Eller i hele tatt å komme fram. Men det du får er at en del av transportopplegget må kombineres med mer enn en av transporttypene, eller formen. Og på Vestlandet er det enkleste forklaret som med fergekombinasjon. Du kjører en bil med gods, men for å komme seg fra A til B så må du krysse en strekning med sjø, vatten, fjord eller hva det måtte være. Og da må du ha en kombinert løsning, altså veg og sjø. De lager en tabell som viser at de fleste transportoppdraget gjør det nødvendig å bruke mer enn et transportmiddel. Ikke alle sammen, men mange nok. Og i alle fall når vi snakker om internasjonal og global transport. Så for global transport så er det vanskelig å tenke seg at du klarer... Nei, du kan ikke tenke deg det, for at du skal krysse kontinent og det er vatten mellom dem. Så enten må du flyge eller segle for å komme deg fra A til B, og hvis A er midt inn i landet, så må du ha V-kombinasjon. Så de fleste transportoppdrag internasjonalt vil kunne kreve minst to transportmiddel for å få fullført det. Og så kan man si Europa, og internasjonal transport i Europa, kan godt være V-transport, og utelukkende V-transport, så det trenger ikke være sånn at alle oppdrag er det, men hovedtyngden i global sammenheng vil sannsynligvis være kombinert den, eller det man kaller intermodalen. Hva for vel med tog? Så sier Gode at det er først og fremst miljøvennlig, og det er i alle fall lett å skjønne når det er norsk, for at det går på norsk strøm, som er vasskraftstrøm, og dermed mest mulig miljøvennlig. Det er ingen skadelig utslipp. Det er rett nok en del bråk. De fleste tog går til og fra et sentrum i en by, så det er en del støy og uro rundt det. Men det som er fordelen med tog er at det kan stå store mengder, og da koster det ofte mindre. Men det betyr at det er lågverdige produkter frakta. Og det beste eksempelet på det er vel tømmer, som er et typisk eksempel på godstransport med tog, tømmer. Alternativ sjøtransport, som er litt av de samme, ikke sant? For du har stort volym. Men fordelen med sjøtransport og global sjøtransport er jo at du kan frakte verdifull gods på sjø. Du ser det skjer også med tog, så biler kan fraktes på tog. Det er alternative veg. Så det trenger ikke være at alt koster lite, men det generelle trekket er da at det er store volym som er billig å få frakta. Så det du får da er altså langt større godstyper, langt større godsmengd,
och långt större eller högre vikt och därmed kombination vikt och volym. Men du klarar inte att ge kunden ett dörr-till-dörr upplägg. Ja, du kunde väl gjort det hvis du var i Venezia, men de flesta handlar inte med Venezia. Ni får en kombinerad transportlösning. Det är inte möjligt att fullföra transportuppdraget utan att kombinera det med minst ett transportmedel. Och det är skillnad mellan multimodala och intermodala upplägg. Multimodalt vill säga att du brukar buss och så hurtigbåt för exempel att komma fram, det är två. När det gäller godstransport så kan det vara så att du kan välja mellan tåg, bil och sjötransport, alltså flera transportmedel. Så multimodal betyder att du kan välja olika transportlösningar med olika transportmedel. I motsättning till intermodale så betyder det till att du har en bil som ska härifrån till dit och underväg så må du byta från att köra på väg och över på färja. Du kryssar över till ett annat transportmedel från väg till sjö. Och det är intermodal. Alltså du kryssar ett nät där du må bruka mer än ett transportmedel. Problemet med tåg först och främst, och det är först och främst tåg det gäller, är att infrastrukturen i Europa är forskjellig. Det är inte så att du kan köra ett tåg ifrån, själv om du har mer och mer möjlighet för det, ifrån norr Sverige till söder Spanien. Eller ifrån Norge till Spanien går grejt, men det går inte nödvändigtvis grejt ifrån Spanien till Norge. Av den enkla grunden att i Norge så har du alltså ett strömnät över tåget. Och hvis det tåget så kommer ifrån Spania så kallad double stack, så betyder att det är två etager, så kan inte du ha det över på norska transport eller infrastrukturen på tåg, för det är rätt och slett inte högde nog till det. Efter kort så börjar du att få två etages tågsätt runt om i Europa för att få fram fortast möjligt, flest möjligt. Men det är alltså det är inte möjligt att flytta ett sånt tågsällskap till Norge, för du har alltså inte en infrastruktur som passar. Det är den ena. Den andra är högden på plattformen. Så att när du kommer i tåg med annan högde så kan du inte komma in och ut av tåget. Du kan självklart hoppa ner hvis det är lågare, du kan klättra upp hvis det är högre. Men om du kommer med rullestol för exempel så kommer du inte in på. Så det är den andra. Så strömförsyningen forskjellig. Och så är det olik strömstyrka på nätet, så det betyder till att du måste ha ett annat framdriftssystem när du flyttar från land till land. Och så i tillägg är bredden eller vidden på avstånd mellan skinnen forskjellig. Och så kan du lupa på det är sånt. Jag tror svaret är så enkelt som att alla transportsällskap av typen 2-sällskap har stort sett varit statligt, inte i starten men efter kort. I och med att det var så dyra, att infrastrukturen är så kostnadskrävande, att det är ingen annan som har råd. Så det var statligt sällskap. Kan du pröva om det virkar med tavlan? Vi säger sån. Det heter NSB, det heter SIJ, det heter Bundesbahn, tror jag. Deutsche Bahn heter det. Det heter SNCF, som står för alltså det där statliga nationella franska järnbanesällskapet, det tyska järnbanesällskapet Tyskland, det svenska järnvägar, det är Norges statsbanor, tillsvarande den danska statsbanan. Så staten, den danska staten, den norska staten, den svenska staten, den tyska staten ägde sällskapet. Och det gjorde att de byggde ju upp en infrastruktur som passade för sitt land. Då ska man ta och koppla de två. Och så har man också ett hurtig eller hög fartståg. I Frankrike
så heter det TGV, så står det egentlig for tog, så går veldig fort. I Tyskland så kaller de noe annet, men det er tog som går fort. Hvorfor er de forskjellige i Tyskland og Frankrike? At i Frankrike så lagde de sånne høyfartstog, for de hadde det i Japan, og da ønsket de å være først i Europa, så franske ingeniører har ønsket om å være status, og dermed bygger det først ut. Så høyfartstog i Frankrike kom først, mellom Paris og Lyon, utkonkurrerte fly av ulike grunner, kunne diskutert det litt, men ikke veldig lenge. Etter en viss stund så kom det tyske systemet, som skulle være høyfartstog. De skulle i tillegg frakte gods. Så langt så tror jeg har fått til høyfartssystem godstransport, men det er jo det som ble poenget da. To land, to forskjellige system, og de går ikke an nødvendigvis å koble sammen, så infrastrukturen er forskjellig. Utifra et ønske om å ta vare på det nasjonale systemet. Og da er vi på Kina. Og Kina må ha jernbanetransport, i og med at det er så mange flere kinesere enn det er for eksempel franskmenn. Og de som skal ta seg fram langt og fort, må da ha et alternativ til bil, som kan gjøre i Frankrike, og det er da jernbane. Etter kort så begynner jeg å bygge ut vei, så det kommer litt at enda til det, men i første omgang så skal jeg si, Kina trenger rask framføring av gods for å bygge opp under den økonomiske veksten de ønsker å oppnå. Hvis jeg vil se litt på transportløsninger og sånt, så har NRK fra tid til annen ulike serier. Denne tror jeg heter Da byen erobra verden. Den andre av dem går på transportløsninger. Jeg var ikke klar over, men noen av de høgste bruene, altså ikke høgden selve brui, men høgde fra brui og ned til det området de krysser over, er bygd i Kina. Og den er de største. Slik at de begynner å få et vegsystem, men hovedsakelig så har Kina brukt jernbanetransport for å få folk og gods fort fram. Men det er i ferd med å endre seg, så en dag det har god tid, så kan jeg kikke litt på serien nummer to, som viser utviklingen av vegnett og transportet i Kina. Og det er altså det landet som raskest holder på å bygge ut transportnettverk, og i ferd med å nå igjen USA. Og så kan jeg si, det er jo ikke så rart, for det er de to største økonomiene, USA er den største, Kina den neste største. Altså må Kina sitt transportnettverk etter kort gjennom å ligne, eller i hvert fall nærme seg det amerikanske. Men der viser det altså hva moderne teknologi har å si for å få til transportutvikling. Litt fascinerende, så visste jeg tid, så kastet jeg over og så i alle fall del av det. Og jeg synes det mest spennende var egentlig to ting. Vi skal komme til enda til den siste etterpå, det er det med kø, men dette var altså da disse brukonstruksjonene de bygger med de store spennene, og den høgden over bakken gir de en del teknologiske utfordringer, men så går han det løse. Men hvorfor er tog så viktig? Er kort og godt at det er ikke vega nok. Om det var vega nok, så har ikke de nok som eier nok til å kjøpe seg bil, så det er ikke et alternativ med bil. Det går helt sikkert buss transport i Kina, men den lange avstanden gjør at de må ha et alternativ, og det betyr tog. Og i og med at du ikke har vegnett nok, eller du fremdeles ikke har kapasitet nok til å transportere all godshelde på veg, så må du ha altså et jernbanesystem. Men da er vi tilbake til generelt, uten å tenke på Kina spesielt, og det er da at vegtransport er det enkleste som kan tilby dør-til-dør opplegg. Altså ifra da det er produsert på en eller annen stad, innenfor et produksjonsområde, så er det ferdig et produkt. Ferdig i den forstand at det kan ut av produksjonsstaden. Og så skal det til en som skal selge det, eller kunden, og den har dør i på motsatt siden.
Och det betyder att för att komma så dit där det är lagat och över till där kunderna, så må du bruka väg. Så det är väldigt vanskeligt att tänka sig att du kan nå från producent till kunde utan att bruka väg. Och därför så när du ser på transportvolymen nationalt, så vill vägar dominera. Internationellt så är nog sjötransporten viktigare. Så hvis du ser på sjötransporten och delvis sjötransporten i Norge, så är den viktigare än du ser ellers i Europa. Och så kan du säga, vad är det som har gjort att vägtransporten växer så pass och att kan säga, ekonomisk utveckling går så pass fort, så är det nog för att du har deregulärt godstransporten. Vi begynte först där. Men nu har vi tagit Europa. New South Wales, östkysten av Australien, 1956, vedtog högsterett i New South Wales att det var inte lov till att ha avgifter på vägtransport för att finansiera tågtransport. Som var en reglering av vägtransport för att finansiera offentlig stötta tågtransport. Och där startade deregleringen. Så gick det 12 år, så kom det till 1968, och då kom det till Storbritannien, och då startade deregleringen av godstransporten med att veta en ny så kallad The Motor Act. Och det betyder alltså att det är lov som reglerar transport med motoriserat transportmedel. Och när du deregulerar, så betyder det till att det blir sannsynligt fler som tillbyr transport. Och det betyder att fler brukar transport. Och i och med att du startar med vägtransporten som blir deregulerat, så är det den som får starkast växt. Det låg väl säkert i kort, ja. Men det som sker i New South Wales är att det blir billigare med vägtransport. Det som sker i Storbritannien blir till att det är enklare med vägtransport. Och därmed så kommer du igång. Och då har vi genomfört första föreläsningen och vi tar en kort paus.